det är så en oerhört stor sak. Så för det första har människor svårt att se och förstå det. Och sen tro på att det ska bli någonting sånt fantastiskt här. Och det är ju faktiskt så att det är ju nästan ingen som tror på. Jag märker ju också i människor som är i både i kommunen och så vidare. Så tror man inte riktigt på det förrän man ser det. I den här gamla skolan är man igång med att skapa Hosjö Hub. Hosjö Hub är ett socialt projekt. Det har satts igång för att skapa liv och jobb i det sociala bostadsområdet Hosjö. Bakom idén står fastighetsbolaget Telge Hosjö. Patrik Dark är verkställande direktör i Telge Hosjö och drivkraften bakom Hosjö Hub. Hosjö är ett bostadsområde utanför Södertälje. Med 6000 människor bor här, så kan man säga en mindre svensk stad. Hosjö ligger i ett naturskönt område och endast en timme med tåg från Stockholm. Trots det har området länge präglats av isolering och arbetslöshet. Ursprungligen blev det byggt som en del av miljonprogrammet, när man i början av 70-talet byggde 1 miljon nya bostäder. Den här typen av områden som då kommer från miljonprogrammet, det kommer från en tid när tankar om stadsplanering var influerade väldigt mycket av trafikseparering och zonering. Man skapade väldigt tydligt geografiskt avgränsade öar med boende och sådär. Jo, ingenting förändras, det är alltid samma sak. Hosjö FM med betongen är knas. Många av de här områdena har ju också haft väldiga problem då. Och det har varit någonting som jag tror Sverige som samhälle har brottats med ända sedan dess egentligen. Alltså det är 40 år nu har man försökt att liksom ta reda på vad man ska göra och sådär. Hosjös invandrare har från början varit sammansatt av människor från många olika kulturer. Framförallt var det många finländare som bodde här. Men också en stor chilensk grupp. Sen ganska tidigt så kom en stor assyriansk grupp också. Den största befolkningsgruppen i Hosjö är syrsyrianerna. Ett statslöst folk som kommer från det nuvarande Turkiet, Iran, Syrien, Libanon och Irak. Som kristen minoritet har de ofta blivit förföljda i sina hemländer och därför har många flyttat till Sverige. Assyrsyrianerna har deras eget språk, en form av armeiska, och är troende kristna, vilka är en viktig del av deras identitet. Det är vår nationalitetsflagga. Ja, det är en fågel. Det är en ön. Det här är vår flagga, syrianska flaggan. Gülseren Biyubalik är chef för boendeservice i Telge Hosjö. Hennes egen familj kom till Sverige från Turkiet och är assyrsyrianer. På det sättet påminner hennes bakgrund mycket om många andras i området. Vi hade min morbror som flyttade hit och då blev det naturligt. En flyttade och så flyttade liksom hela familjen hit till Sverige. Och så lever vi här också egentligen. Vi lever väldigt nära våra släktingar eller de vi känner. Och det blir ju naturligt att alla samlas i ett område. Det är som Hosjö. Och det är så man bor på något sätt. Det är ju naturligt. Jag menar, hade jag levt någon annanstans så hade jag självklart flyttat dit jag känner någon. Och det är ju väldigt naturligt och det gör ju liksom alla människor. Många som bor i Hosjö har hela deras nätverk, familj och vänner i Hosjö. Men tyvärr saknar många ett arbete. Arbetslösheten är ungefär 50% av människorna har ett arbete att gå till i arbetsförhållanden. Ibland vill man stanna, ibland vill man bort. Den stora arbetslösheten, det isolerade läget och avsaknaden av kontakt med folk utanför har gjort att Hosjö i många år präglas av hopplöshet. Området hade tappat väldigt mycket av skötsel egentligen, alltså fysiskt. Alltså det var eftersatt.
Och mångt och mycket tyckte man inte var någon idé att reparera, för den förstördes ändå. Alltså det var en liten ond cirkel. Hopplösheten visade sig också i form av kriminalitet. Man kastade sten på bussarna när de kom hit och så vidare. Det var kaos här uppe. Totalt kaos. Någon form av superanarki. Hosjö var ett otryggt område. Om nätterna brann bilar och människor blev överfallna. I hela Sverige fick Hosjö ett rykte om sig och var ett osäkert område. Och de som kunde flyttade bort. Alla ville bort från Hosjö. Det var ju väldigt dåligt. Det var ett ställe som människor som bodde här med mångt och mycket kanske då bott här väldigt länge. Man älskade sitt Hosjö, men man kunde egentligen inte bo kvar. Och det bestämde ju vi oss för att ändra på tidigt. Patrik och Telje Hosjö valde att tackla problemen på ett helt nytt sätt. När vi startade arbetet här så var det ju högre kriminaliteten i samhället i övrigt. Då var det egentligen ett 20-30-tal personer, yngre grabbar som gjorde Hosjö oerhört otryggt. Och där vi egentligen bröt det. Och mycket var det ju genom att göra saker med de som så kallade kriminella grabbarna. Patrik Dark valde att ändra Hosjö inifrån genom att satsa på områdets största resurs, invånarna. De senaste 5 åren har Telje Hosjö satt igång ett flertal framgångsrika sociala projekt som involverar de boende. Hosjö fritidsgård anställer lokala som vet hur de ska hantera de vilda rötterna. Det är så populärt att även unga från andra områden kommer hit. Hosjö natt är en grupp ungdomar som går runt i området på kvällen så man kan känna sig trygg även när det är mörkt. Hosjö byggare är en byggutbildning för invånarna i Hosjö sammansatt av Telje Hosjö i samarbete med Arbetsförmedlingen. Viktigast av allt har Patrik och Telje Hosjö lyckats få Hosjös invånare, gamla som unga, att själva bli engagerade i Hosjös framtid. Nu ser vi verkliga förändringar. I början var vi lite naiva. Vi tänkte, hur ska det här gå? Hur ska vi få folk att börja ändra tankesättet? Men det går. Sakta men säkert, stegvis. Det gäller bara att ge ungdomarna en chans. När jag kikar runt och ser vad det sker i vårt eget land, Danmark, och vad det sker i Sverige, så kan det sannolikt vara att det finns projekter vi bara inte känner något till. Men det är mycket som tyder på att det inte finns andra än precis det här projekt som Patrik liksom är upphovsmannen till och hans idéer. Och jag tror det hänger samman med att han är en tidigare skolinspektör som har några idéer om hur man behandlar unga människor för att få dem till liksom att i högre grad att vara en del av det samfund de bor i. Och de idéer försöker han så att föra ut i livet här. Telje Hosjö har också gjort området trevligare att se på. Det gröna området i mitten, som tidigare var förfallet, är nu grönskande med en vacker fontän och en stor fotbollsplan. Det underhålls av Hosjö sommar, ett av de mest framgångsrika projekten. Hosjö sommar sträcker sig i sommarmånaderna och har över 100 ungdomar anställda. De planterar, rensar upp och skapar en fin sommarmiljö i Hosjö. Hosjö sommar är helt självstyrt. Det är de unga själva som styr och delar upp arbetet. Det har ställt mycket krav. Man missar det, men många gånger så här, att man tänker att nej, vi ska att det här att vi bara har lyssnat och gjort som människor önskar. Nej, vi har ju ställt också oerhört mycket krav på människor. En anledning till att vi när med Hosjö sommar ger ungdomarna betalt, avtalsenlig lön för det arbete de utför, det är för att vi ska kunna ställa krav. Ungdomar från hela Södertälje flockas för att jobba på Hosjö sommar. Det är fint ställe. Alltså det är bra jobb. Det är kul. Jag gillar att vara här. Och är det första gången du jobbar här med Hosjö sommar? Ja. Är det överhuvudtaget det första gången jag jobbar? Skulle du vilja göra den här jobben igen nästa år? Ja, jag vill bli handledare. Vi har bevisat att trots att det är hög arbetslöshet så har vi skapat ett väl fungerande liv tillsammans med Hosjöborna. Så det betyder ju inte att bara för att många är arbetslösa så behöver området inte funka. Nej, ett bostadsområde kan fungera.
trots det. Och det handlade ju delvis egentligen om att tro på att unga kan, att människor kan, man lämnar ansvar. Men det handlar ju också om att du har inte fria händer, utan det här är ett arbete och vi har ett uppdrag som vi vill ha utfört och det handlar om det här. Men de får vara med och planera det. Vi har ju killar som jobbar här en sommar och så behöver vi ännu mer hjälp och så tar vi in. Alltså, och till slut så har vi har en kille som har blivit fast anställd. Så det är inte omöjligt, men vi kan ju inte anställa alla i området. Det bor ju faktiskt 6000 människor här. Tanken bakom Hosjö Hub är att skapa ett projekt som kan ge sysselsättningen i Hosjö ett mer samlat och permanent lyft. Idén uppstod i samband med ett annat Tälje Hosjö-projekt. Byggandet av en ny och modern skola. Jag initierade att man skulle bygga en ny skola istället för att renovera den gamla. Och på det sättet skapar vi förutsättningar för att bygga på ett modernt och nytt och spännande sätt. Bana väg för ett nytt sätt att arbeta. Det var inte så stor skillnad i pengar. Och så kan vi använda de gamla lokalerna då till det här Hosjö Hub. Som då kallades Kulturcenter, sen hette Hosjö Hus och som nu heter Hosjö Hub. Så, men det är ju bara namnen. Hosjö Hub är ett projekt som går ut på att göra om den gamla skolans fysiska lokaler till ett livligt handelscentrum. Målet är att skapa förutsättningar så att fritid såväl som arbetslivet i Hosjö kan blomstra på invånarnas egna villkor. Hosjö Hub är ju extremt viktigt för det sociala livet, men också för att minska arbetslöshet är ju grundtanken. Ett handelscenter behövs för det sociala livet, men det behövs ju också för en språngbräda ut i arbetslivet. Det viktiga projektet tar hänsyn till Hosjös unika omständigheter. Hosjö Hubs tre grundvärderingar är delaktighet, framtidstro och stolthet. Ända från början har man ansträngt sig så att alla blir hörda i utformningen av projektet. Bostadsbolaget Tälje Hosjö satsar oerhört mycket på de sociala verksamheterna, på människorna. Det är viktigt att lyssna på vad de har att säga och inte bara bygga och köra sitt eget race. Jag tycker att det är oerhört viktigt att man har den här dialogen med de boende och tillsammans göra saker. För då tror jag att vi utvecklar området också. Ända från början har man regelbunden haft möten där man lyssnat på invånarna och fått dem till att själva sprida budskapet till resten av befolkningen i Hosjö. Jag tror att ungdomarna är ju de som ska väcka intresse för föräldrarna, till exempel om man inte kan språket, så lägger man ju undan lappen, informationen. Då tappar man ju den här informationen. Du kan ju skicka hur många som helst, det bara sätts undan på bordet. Det blir för språket, föräldrarna kan ju inte språk så mycket. När det är från mun till mun, då går informationen snabbare. Det är vad jag har märkt från mina gamla erfarenheter. Vi skapar förutsättningar, men vi ska inte göra åt människor. Det ska människor göra själva. Den öppna dialogen med invånarna har gjort att Patrik och Tälje Hosjö upptäckt många nya saker. De har fått möjlighet att se Hosjö och Sverige med andra ögon. Jag tycker Libanon är så där, lite finare än Sverige. Så där. Mer modernare. Många i Hosjö är vana vid varmare klimat, där man träffas utomhus året om. Det fungerar bra på sommaren, när Hosjö är vackert och grönt. Men om vintern kan man inte vara ute i Hosjö. Man är tvungen att vara inomhus. Sveriges väder. Sämsta vädret. Ett socialt liv i Sverige när det är en halv meter blöt snö och det blåser ordentligt. Det går ju knappt att vara ute då någon längre stund. Då är det ju oerhört bra att ha plats för möten, där det är som mötesplats. Och det är ju alldeles utmärkt då, om det är handel och det är saker som man rör sig där för att utföra saker och sen kulturella saker. Även om det bor 6000 människor i Hosjö har området länge saknat en gemensam mötesplats inomhus. Kombinationen av invånarnas kunskaper och professionell expertis har gjort Hosjö Hub till ett dynamiskt projekt som ska binda ihop hela området i ett handelscentrum och samtidigt fungera som en fri, gemensam mötesplats. Den här kombinationen av privat företag och social mötesplats är en del av nytänkandet bakom Hosjö Hub.
det kan vara föreningsmöten i ett konferensrum på kvällen. Men föreningen har sällan råd att ha det där mötesrummet. Och vi har sett så många gånger hur det har byggts upp saker, alltså, som är åt det kulturella hållet. Och sen det hela tiden lägger de ner tid och kämpar med att söka pengar och så vidare. Här försöker vi skapa förutsättningar för att saker ska kunna hända. Patrik har även lagt ner mycket arbete på att hitta de rätta professionella samarbetspartners som kan hjälpa att coacha fram projektet. Han har bland annat hittat utvecklingskonsulenterna Equilibrio och Loop BZ i Danmark, som hjälpt till med att hålla fokus på dynamisk planläggning, en kontinuerlig öppen dialog och nya lösningar. På engelska har vi ju det här "everything went according to plan". Hvis du kan besluta allerede nu hvordan det ska vara om ett år, så har det inte varit någon utveckling. Invånare, fastighetsbolag, flera olika arkitektfirmor och utvecklingskonsulenter. Alla har en röst och har varit med till att utveckla Hosjö Hub. Metoden med att involvera flera arkitektfirmor istället för en har också skapat många möjligheter för nya idéer och nya lösningar. Jag har varit med i stadsutveckling på olika sätt. Dels i tävlingsform men också i dialogform, men aldrig på det här sättet. Alltså det som händer är jätteintressant. Det är många olika grupper som samarbetar och pratar och samtalar. Det som är speciellt med till exempel det här projektet här i Hovsjö, att det är ju väldigt mycket ett socialt projekt. Så att man har väldigt mycket kontakt med beställare och de andra arkitektkontoren, men även människor och barn och ungdomar på platsen här. Och det är kul. En metod som används är att göra om skolan lite i taget. Det nya gymnastikgolvet blev lagt medan skolan fortfarande var öppen. Det färgglada och fina golvet har använts till kreativa lekar på idrottslektionerna, såväl som uppträdanden och konferenser. Man byggde också ett café medan skolan var öppen. Caféet har regelbundet använts till invånarmöten och sociala evenemang, för det är försmak på hur Hosjö Hub kommer att bli. I början av 2012 flyttade barnen till den nya skolan och därefter har det stora arbetet på allvar satt igång. Vissa ombyggningar har varit stora, men man har också skapat effekter genom små knep. Bland annat genom en smart användning av färger på befintliga strukturer. Efter en lång process i dialog med invånarna och de bästa fackliga experterna står Hosjö Hub nu färdigt. Men utvecklingen är inte slut. Hosjö Hub är skapad för att kunna ändra sig i löpande takt med det kringliggande samhället. Nej, men jag tror det är hela min drivkraft, förändringen. Alltså att på någonting sätta stenen, den stora stenen i rullning som ingen trodde man skulle få i rullning. Men när den väl börjar rulla så finns det ingen som kan stoppa den. Och det är precis det vi gör här. Det ska inte gå att stoppa. Och det betyder att jag ska inte heller kunna stoppa. Det ska vara en större kraft än vad vi i bolaget här. Det ska vara något som lever. Sen att vi är en del av det. Det tycker jag är helt fantastiskt roligt att sätta igång. Och det händer ju med Hosjö. När den positiva spiralen sätts igång så går inte heller den att stoppa. Men den är oerhört mycket svårare och den går mycket trögare i början än vad den negativa spiralen gör. Jag ser en ljus framtid när det gäller Hovsjö. Det är en stor kärlek till Hovsjö. Man vill skapa ett tryggt bostadsområde där man bor. Och då blir det automatiskt att man kämpar lite extra. Man gör extra fint för att vi bor här och vi bryr oss om Hovsjö. Det är liksom, det är vårt hem. Det är självklarhet att man ska ta hand om det. Alltså det handlar mycket om att tro. Jag tror ju i absurdum att människor kan.